Sådär, tjingelångan och välkomna till en ny video. Den här gången ska jag berätta lite snabbt om mina torkdukar. Det här är ju verkligen ingen så här, man behöver gå in världens nördigaste djup på såna här prylar. Men som ni säkert har sett och vet och sådär och kollat på hemsidan så har vi ju 3 varianter på torkdukar. Och innan vi fortsätter, har ni sämskskinn, kasta det åt helsike, det är den gamla skolan. Vi använder oss av såna här twisted pile-dukar som är alltså egentligen tvinnad mikrofiber som gör att det blir oerhört skonsamt mot lacken. De har enorm uppsugningsförmåga och de är ju skitenkla att använda. Så dels ska vi visa på Kevins bil här bakom, den stora duken som jag står och håller i nu. Så ska jag visa på Lotusen sen också, de lite mindre dukarna. För att vi har ju 3 olika varianter på dukar, alltså storleksmässigt. Det är samma typ av material. Och den som är liksom grundstenen och den som man liksom... Ska man ha en torkduk, då är det den stora som gäller. Och den är ju stor som ett badlakan. 75 x 90 i storlek. Den här brukar räcka till en hel bil. Sen är jag helt medveten om att de blir lite tunga och sådär efter ett tag. Så att det är alltid nice att använda sig av dubbla dukar. Man utgår från den här stora, sen har man en lite mindre för att torka med. Och vi har ju som sagt 3 modeller, så jag ska visa dem snabbt och förklara lite varje. Som sagt, den stora 75 x 90, grundstenen. Sen har vi en dubbelsidig som är 50 x 60 i storlek. I teorin då så är har den ju samma uppsugningsförmåga som den stora duken i och med att den är dubbelsidig. Så att den heter Drying Towel Double och ja, det är ju som sagt då dubbla sidor istället, så att typ som att man viker ihop en stor. Men det blir ju inte riktigt så i verkligheten, för att det kommer ju tyvärr bli att den börjar suga igenom till andra sidan efter ett tag. Men det här är också den här är skitnice. Den här tycker jag, har man väldigt hydrofobisk yta på bilen, man har kört med refrakt och såna här grejer, då kan en sån här räcka till en liksom medelstor bil. Och sen så har vi lillduken, och den här brukar jag använda till vad jag kallar psykdroppet. Den här är 50 x 55, den är alltså inte dubbelsidig utan enkelsidig duk. Men den här kommer ni inte komma långt med om ni bara ska torka en hel bil med, utan den här har jag endast till typ dörrgångar, kanske man har en till fälgarna, och glöm nu inte att man får absolut inte använda den på fälgarna på lacken sen. Och den här är också för allt det här jävla psykdroppandet. Ni vet hur det är, man har torkat av bilen, det är nice, man åker ut i tvätthallen och så börjar det rinna ur varenda liten lampa och hålighet på bilen. Då är ju den här perfekt att gå över med efter. Ni vet ju redan, vi har ju filmer hur man tvättar mikrofiber, jag länkar den här nedanför. Använd inte mjukmedel eller vanligt tvättmedel, alltså det blir inte speciellt bra. Och som ni kanske har sett på mina 5 snabba bilvårdstips, börjar dukarna dö av lite, kör lite Apex Plus i duken så kommer den komma tillbaka igen. Men det kommer liksom inte bli så mycket mer i den här videon, utan nu ska jag visa den stora duken här på taket på Kevins bil, hur smidig den är att använda. Och sen så kör vi på Lotusen det övriga. Och det är precis som med allt annat. Håll inte på att släpa dem i backen och liksom allt sånt, utan var lite försiktiga, lägg inte så mycket tryck på den. Skulle ni uppleva att ni tycker att uppsugningsförmågan blir lite sämre, dra i lite Apex Plus. Och tänk också på att om ni kör refrakt eller annan keramisk produkt som torkstöd, det kommer att mörda dukarna lite. Och sen så är det ju som med all mikrofiber, man måste se det som att man kan inte tvätta dem 1000 gånger, utan självklart underhåller man dem och liksom kör ordentligt i tvättmaskinen och så kommer de hålla sig länge, men det är ju en förbrukningsvara och det är inga stora pengar för en sån här, så att man får byta lite då och då degraderar man duken till kanske bara använda till dörrgångar, fälgar och såna här prylar. Så att ja, nu visar jag hur dukarna funkar och sen så blir det ett litet avslut. Ja, som ni såg, det är ju inte svårare än så, och
Vi avslutar med psykdroppsduken, den lilla. Som ni såg, ni alltid så här, vet, det droppar från handtag, bagageluckan och lister, lampor, alla sådana där grejer. Så jag brukar alltid avsluta med att när man har backat ut, eller då om man står i sitt egna garage, sådana här prylar, så torkar man bara av det sista med den här lilla. Som sagt, den är ju fantastisk till det mesta också, men använder den inte, den kommer absolut inte funka till en hel bil. Men ja, torkduk, det är ju inte så mycket svårare än så här. Se till att kolla på videon som ligger under faktiskt produkterna på hemsidan, så har ni hur man tvättar mikrofiber, för det är en jäkla viktig del. I de här 5 snabba tips så får ni reda på att börjar de dö av lite så kör ni Apex Plus. Och ja, det finns 3 olika storlekar, ni väljer helt fritt vilken ni vill använda. Glöm inte att kommentera, tumme upp, prenumerera och alla såna här grejer. Så tills nästa gång blir det tjingelångan och jag torkar det här sista, så hörs vi. Tjaba!